Jag tycker det är dåligt. Ja, nu tar vi bort kroppen. Ja. Från Fortnite eller tror ni att Strömsson är fortfarande kvar i Fortnite? Skriv det! Skriv om du vill. Du får mest röstningar. Kamp eller inte. Eller såhär, gravkamp finns eller inte. Om ni röstar mest att grönpapp inte finns, då finns det. Okej, Lukas är laget som, ja, han tycker att grönpapp fortfarande finns. Det är han. Och jag är laget där han inte finns. Och ni får skriva ner. Jag tror att vi brannade till det. Men, goodbye. This video is... Stäng av videon. Ett uppdrag jag har. Vi måste stanna. Vi ska gå ner och äta. Vem skriver hur många? Skriv typ om det finns så, ja, om ni tycker så ska vi. Om grönpapp finns. Om grönpapp finns på riktigt och ni säger bara, eller ni skriver att grönpapp finns kvar, då, och jag, då har jag sett fel, så då får jag allmänna grönpapp om det finns. Okej. Good bye. Nej, vadå? Men varför säger good bye? Varför är det? Det är kul att de inte hör det. Det finns i alla fall en helikopter på allt. Så är det annars.
Jag ska göra det här.